Hej, nu är det ett nytt år, nya möjligheter. Jag måste erkänna en sak för er här. Ni som känner mig som bäst kanske redan vet om detta, men jag har en sjukdom. Och det är inte kaffet. Nej, det är det faktiskt inte. Utan det är något mycket värre. Jag har problem med att jag samlar grejer. Jag har för mycket grejer. Så jag har en uppgift för mig nu. Som en resa kan man säga. Som ni kommer få se nu. Jag kommer göra mig av med en grej. 1 januari, vilket är idag. 2 grejer 2 januari. 3 grejer 3 januari. Ja, ni förstår. Detta kommer jag göra fram till januari månad är slut. Och enligt mina beräkningar så är det nästan 500 prylar som jag ska göra mig av med på en månad. Det låter ju helt orimligt när man nämner det så här, men jag tror faktiskt att det är möjligt. Det får inte vara såna här förbrukningsprodukter, utan jag tänker ju att, ja, att det ska vara saker som liksom bara ligger, som man inte använder längre. Och det kan ju vara allt från USB-minnen som troligtvis aldrig kommer användas igen. Men den här gör man inte av mig idag. Den är too good to keep, så att säga. Och ni ser ju att sjukdomen har redan börjat här och sätta spår. Vad är då första grejen jag ska göra mig av med, undrar ni? Jo, det ska jag visa för er. Ja, här har vi en rucksack som mest är klädd i spindelväv, och det säger ju något om ofta den är öppnad. Om jag öppnar den här väskan nu för er här, så ser vi att det ligger batterier, propellrar, ett par stycken, en laddbricka, en kontroll, så ser den ut. Kronan på verket, det ligger en drönare här i. Och eftersom jag är världens sämsta pilot så har ju denna drönaren gått sönder. Men jag tänker att någon annan kanske vill ha denna drönaren som har en som också är sönder. Och så kan man bygga ihop reservdelar av något slag. Så jag tänker att jag ska sälja den här nu på Tradera. Jag lägger upp den idag för 1 krona. Och så ser vi vad budet blir på den här. Men från och med idag, det här är första grejen jag gör mig av med. Mitt drönarkit med 2 batterier, Harma Grip och grejer här nu. Så det är riktigt fint. Så vi börjar här. Och sen så hör jag av mig imorgon och visar vad för mer grejer jag gör mig av med.